Hej! I den här presentationen ska vi titta på andra världskriget ur västmakternas perspektiv. Det här är det perspektiv som vi oftast får från ja, populärkultur och historiska dokumentärer som visas i TV och så. Och jag tänker att det kan vara intressant att lyfta upp det då i kontrast till andra tänkbara perspektiv och just ja, fundera över hur ser man på andra världskriget ur det här typiskt västerländska perspektivet? Jag ska säga någonting om, ja vad menar man då med det västerländska perspektivet? Vilka, vilka länder är det vi talar om här? Och det är ju framförallt USA förstås. De flesta filmer som vi stöter på om andra världskriget är gjorda i USA och har det amerikanska perspektivet. Men här finns ju naturligtvis också Storbritannien, det brittiska perspektivet kommer in i det här också. Liksom, i mindre grad, men i alla fall Frankrikes perspektiv. Så det här blir ett liksom västeuropeiskt, amerikanskt perspektiv väldigt mycket. Man kan ju fundera på, precis som om man tittar ur nazisternas perspektiv, så... Går det verkligen att klumpa ihop allt det här till ett enda perspektiv? För det finns förstås en del skillnader mellan hur USA, Storbritannien och Frankrike ja, hur man ser på kriget. Men i alla fall, det här är en generalisering för att lyfta fram några poänger. Så, så eh, jag tycker att det är befogat att göra i alla fall. Men man kan vara medveten om att det naturligtvis finns skillnader i hur man ser på kriget även inom detta perspektiv. Om man tittar på utgångspunkterna, så ja, ur det här västerländska perspektivet så var ju egentligen världen ganska bra efter att första världskriget tagit slut. Fanns det problem? Ja, men Alltså det mesta funkade ganska bra, det var förhållandevis liberalt, det var förhållandevis demokratiskt, det var förhållandevis fri marknadsekonomi och så. Så överlag så var det ganska bra det här systemet. Men det är klart, sen fanns ju problem som skapades och det var ju de här alternativa ideologierna då. Det var ju nazisternas och kommunisternas fel. Det var de som inte var nöjda med den här världsordningen. Eh, och det var de som liksom satte igång en massa konflikter och krig för att eh, ändra på världsordningen och det var det som ledde till att det blev ett nytt stort krig. Eh. I det här sammanhanget så behöver man ju då fundera över den här eftergiftspolitiken som Storbritannien framförallt men även Frankrike stod för under 30-talet. Framförallt i förhållande till, till Hitlers Tyskland. Eh, varför, om nu den rådande världsordningen var bra och stabil och så, varför gjorde man ingenting åt det när, när Hitler började hålla på att ockupera massa områden i Europa och så? Ofta då lyfter man fram då Storbritanniens premiärminister Neville Chamberlain som en ganska naiv, fredlig, pacifistisk figur som, ja han tyckte inte om krig, han ville ha fred och vänskap och när Hitler då börjar säga att Österrike ska höra till Tyskland och Tjeckoslovakiska Sudetområdet ska höra till Tyskland och så vill han undvika att det ska bli krig över det här och, och förhandlar med Hitler lite i god tro då i tron att Hitler ska gå att resonera med och att Hitlers liksom, mer extrema uttalanden av typen som fanns i boken Mein Kampf och så om att skaffa livsrum i öster och så det var det var mest snack det var sånt han hade sagt men nu när han blivit liksom politiker i ansvarsposition då, då kan han inte fullfölja allt det där som han sa? Eh, och i det här avseendet så blir då helt enkelt Chamberlain totalt lurad av Hitler eh, Om man vill så kan man ju vända på det säga att eh, Hitler var en politiker som faktiskt... Eh, ja stod för det han sa och faktiskt gjorde precis det han sa men eh, ja, all, alla andra politiker tänkte inte så utan tänkte att ja, man säger en del saker sen när man kommit till makten då kan man inte genomföra allt det där utan, utan då får man kompromissa och så. Men så gjorde ju inte Hitler. Eh, så Chamberlain låter sig luras skulle man kunna säga där. I det här sammanhanget så finns det naturligtvis då en hjälte, en sanningssägare som såg igenom Hitler och det är då den brittiska politikern Churchill som senare blir premiärminister när kriget väl har brutit ut. Under hela 30-talet så varnar han för Hitler och Tysklands makttillväxt och så. På 30-talet så var det inte så många som lyssnade på honom. Man kan fundera på varför, kanske just ovilja till krig, man ville undvika ett nytt förödande storkrig och så. Men Churchill varnar hela tiden för att Hitler kommer inte låta sig nöjas. De tyskarna kommer att fortsätta tills det, antingen de blir dominerande eller vi försöker stoppa dem och det blir krig. Och i det avseendet måste man ju säga att han hade helt rätt förstås. Eh, när kriget då bryter ut, ja hur ska man se på det? Eh, det är ju faktiskt Storbritannien och Frankrike som förklarar Tyskland krig eh, och det handlar ju om att stoppa den tyska aggressionen. Tyskland visar eh, att de inte är att lita på. Eh, Hitler lovar att han inte ska ta några fler områden i det här Münchenavtalet 1938 och sen struntar han i det och ockuperar Tjeckoslovakien. Och då är det uppenbart att, ja, Hitler går inte att lita på så när eh, Hitler börjar hota Polen då går Frankrike och Storbritannien in för att stoppa den tyska aggressionen. Eh, i det här sammanhanget så blir också då Sovjetunionen aktuellt och det man betonar i det här perspektivet är att alltså Stalin hjälpte ju Hitler genom att sluta den här non-aggressionspakten 1939 som möjliggör för Hitler att besegra först Polen och sen Frankrike utan att Sovjetunionen påverkar det hela. Snarare så hjälper Sovjetunionen till genom att ockupera östra halvan av Polen och dessutom så startar Sovjetunionen krig mot Finland, det finska vinterkriget där Sovjet försöker ta över områden från Finland och lyckas delvis med det. Och Ja, vilka är det som under den här mörka perioden håller ut? Jo, här har vi Storbritannien. Som ensamt, när Frankrike har blivit besegrat, så håller Storbritannien stånd mot nazisterna. Och liksom uppoffrar sig för att kämpa emot nazismen och dess herravälde över Europa. Typisk hjälteberättelse, den ensamma övermannade hjälten som håller ut mot alla odds. men ja i typiska hjälteberättelser så är det hjälten som sen liksom vinner och besegrar skurkarna. Men det är ju inte Storbritannien som riktigt ensamt klarar av att vinna kriget mot Tyskland. Utan här träder ju någon annan in som blir den stora hjälten, den stora räddaren i det västerländska perspektivet, är USA. Som redan i slutet av 1940 börjar ge hjälp till Storbritannien i det så kallade lease programmet USA var ju inte med i kriget officiellt men de ger det stöd de kan till Storbritannien det handlar framförallt om att ge krigsmateriel så att Storbritannien ska orka hålla ut i striderna. Och det här Lendlis-programmet utvidgas också eh, under 1941. När Tyskland anfaller Sovjetunionen så börjar USA ge krigsmateriel till Sovjetunionen också för att hjälpa dem att hålla ut. Så även om USA inte är med i kriget ännu så ger de viktiga materiella bidrag till Storbritannien och Sovjetunionen för att hjälpa dem att hålla ut i kriget mot, mot nazisterna. Eh, och Sen då det som blir avgörande i det här perspektivet det är den så kallade dagen D 6 juni 1944 när USA, Storbritannien och Kanada invaderar det tysk tysk-ockuperade Frankrike i invasionen av Normandie, ett område i Frankrike. Och ja, det här leder ju till att Västeuropa befrias av just ja, USA-ledda styrkor. Mm. Man kan ju fundera på hur pass avgörande det här var för, för Tysklands nederlag i kriget. Det är svårt att argumentera emot att, att Tyskland redan tidigare hade lidit avgörande nederlag i Sovjetunionen. Så man kan fundera på hur avgörande det här egentligen var med invasionen av Normandie. Men i ett avseende så var det väldigt viktigt det var ju att ja, västra Europa eh, befrias av just USA, Storbritannien Kanada. Eh, annars hade, det, hade de inte gjort den här invasionen. Då hade det kanske varit Stalin-Sovjetunionen som hade tagit över hela kontinentala Europa. Och och det kanske inte hade varit så roligt för Västeuropa. Man kan ju fundera på hur det blev för de östeuropeiska staterna under, under sovjetisk dominans. En sak som man behöver bemöta på något sätt om man intar det här västerländska perspektivet med USA som, som hjälten nummer ett. Det är det här med den strategiska krigföringen. Framförallt så brukar man ta upp då den strategiska bombningen. Det var ju Tyskland som började i kriget med att bomba städer, Framförallt den så kallade blitzen mot Storbritannien under 1940. Men de som utvecklar det här och gör det i stor skala, det är Storbritannien och USA. Och ja ur det västerländska perspektivet så är det här ett sätt att hjälpa Sovjetunionen. Alltså ärligt talat, här har, vi, här har vi Stalin som har samarbetat med Hitler, underlättat för Hitler att ockupera hela Europa och sen vänder sig Hitler emot Sovjetunionen, invaderar och eh, då börjar förstås Stalin ropa på hjälp och eh, ja, då försöker Storbritannien och USA ger den hjälp de kan, dels genom det här lease programmet men sen genom att börja bomba Tyskland i stor skala. Effekten av den här strategiska bombningen är väldigt omdiskuterad just för, ja, man säger som så här, den militära effekten för att avsluta kriget snabbt är tveksam. De flesta militärhistoriker är rörande överens om att de här bombningarna av tysk industri började inte påverka tyska krigsinsatsen förrän, ja, i slutet av 1944, början av 1945 så började industrin verkligen ta skada av de här bombningarna. Men ja, i slutet av 1944 då är kriget ganska avgjort redan, så var det här verkligen nödvändigt? Och det blir väldigt omfattande civila förluster. Det är flera städer som bombas fullständigt sönder och samman. Eh, Hamburg, eh, Berlin, Dresden är tre väldigt kända exempel. Och eh, man kan ju påpeka att det här görs ju, eh, mot Japan också. Eh, Tokyo bombas fullständigt sönder och samman av amerikanska bombplan i slutet av kriget. I det här sammanhanget så kommer ju också atombomberna in. Varför använder USA atombomberna? Och ur, ur det amerikanska perspektivet så lyfter man då fram och betonar att det här var ju för att förhindra fler förluster. Det fann, det, det, man räknade med att ifall man skulle behöva invadera de japanska hemöarna så skulle det bli oerhört kostsamt. Det här den här slutsatsen drog man av en del strider som hade skett i Stilla havet på eh, en del öar nära Japan, Okinawa och Iwo Jima, där de japanska försvararna eh, försvarade sig till sista man. Eh, de vägrade ge sig, utan fortsatte strida trots att läget var helt hopplöst. Det här ledde till väldigt stora förluster för amerikanarna eh, och ännu större för japanerna som blev totalt utplånade i de här striderna. Eh, och det de amerikanska militärerna fruktade var att ifall man invaderar de japanska hemöarna då kommer vi se det här igen fast i ännu större skala för liksom hela den japanska befolkningen kommer att eh, ta till vapen och ja, i princip så kommer många miljoner att dö på båda sidor innan det här är avgjort. Och i det sammanhanget då så tänker man sig att om vi visar upp kraften i de här atombomberna som har utvecklats då kommer den japanska ledningen inse att motstånd är lönlöst. Det är lika bra att ge sig för vi kan inte sätta någonting emot de här atombomberna. Och i det avseendet måste man säga att de fick rätt, för, för efter att atombomberna har utplånat Hiroshima och Nagasaki så kapitulerar ju den japanska ledningen. De drar precis den här slutsatsen, vi kan inte göra något motstånd mot det här så vi ger oss. Efter kriget, då, när kriget är avgjort, så kan man i det här perspektivet betona hur USA försöker liksom, ja, säkra en så stor del av världen som möjligt att, och göra den stabil, fredlig, demokratisk och att den har en liberal ekonomi. Det här ser vi dels i FN. Eh, Idén om FN var ganska gemensam. Det var USAs president Roosevelt och Storbritanniens premiärminister Churchill som liksom bestämde sig för att ja, men vi försöker igen, vi återupplivar den här Nationernas förbundtanken Men nu försöker vi göra en bättre lösning. Och det är då FN som skapas efter kriget. Återigen ett försök att ha ett internationellt forum där staterna ska kunna lösa sina konflikter sinsemellan. En annan aspekt är det här med att göra upp med nazismen så att den inte ska bli aktuell som en liksom alternativ hotfull ideologi igen. Eh, och det här sker ju framförallt i Nürnbergrättegångarna där den eh, nazistiska ledningen och den tyska arméledningen ställs inför rätta för brott mot mänskligheten och krigsbrott och så. Eh, Nürnberg-rättegången har diskuterats hur, hur eh, ja, rättvisa de egentligen kan ha varit när liksom det var förlorarna som, som eh, ja, ställde sig inför rätta av segrarna för brott mot mänskligheten och så. Eh, varför ställdes inte amerikanska beslutsfattare inför rätta för de här bombningarna av, av tysk civilbefolkning eller för den delen Sovjetunionens ledning inför rätta för, för ja, attacken på Finland och ockupationen av östra Polen och sådana saker? Och det är ju relevanta invändningar men, men till försvar för Nürnberg-rättegångarna kan man då säga att ja, men de fick ändå en rättegång de här olika nazistiska och, och militära ledarna för Tyskland som fanns kvar efter kriget. Och en del av dem straffades, en del blev avrättade, en del sattes i fängelse men en del blev faktiskt frikända. Så, ja, uppenbarligen så var det inte riktigt så vinklat som att man bara skulle ta avrätta hela ledningen. Man kan också lyfta fram att Stalin, Sovjetunionens ledare, han, han föreslog i, i toppmötena med Churchill och, och Roosevelt att ja, men när vi har besegrat Tyskland så tar vi helt enkelt och avrättar 50 000 av, av den tyska, tyska eh, politiska och militära ledningen och så är det bra med det. Och här kan vi då se hur Storbritannien och USA säger nej, vi, vi ger dem en rättegång vilket kan tyckas vara ett föredrag framför att ja, bara avrätta 50 000 Slutligen så lyfter man naturligtvis också fram Marshallhjälpen, det här att USA går in och understöder återuppbyggnaden av det totalförödda Europa här har vi liksom USA som vill säkra världen och göra det tryggt så att folk inte ska känna behov av att vilja bli, bli nazister igen eller vilja bli kommunister för den delen som, som det kanske fanns en viss oro för att folk skulle kunna bli i slutet av det här kriget. I synnerhet som Sovjetunionen hade gjort stora framgångar i kriget.